Jag sa ha, det var väl bra så där, så hon blev glad. Videon är vår mentor, vi bor i en liten stad. Så när filmen tagit ut sin roll till slut och vi pratat live i timmar, går hon ut till köket och dansar naken som hon aldrig gjort förut. Och vi ska leva trots att filmen tagit slut och viskar saker om sådant som hon tror är bra. Och där är repliker och jag vet vad hon vill ha. Blä blu bli bla bla, vi har vårt eget språk. Energi från TV:n, vi gillar våran kåk. För vi äter middag, dricker vin till nord och syd. Och det påverkar ens liv, man blir helt styr.